Ja, hejsan på er, pojkar och flickor, kärringar och gubbar. Jan-Erik Kajser här, även kallad årskort guld SC nu ute och åker tåg. Men det gör jag inte just för ögonblicket. Långt ifrån skulle jag säga. Jag sitter på min fina balkong här på Nynäsvägen 84 i Haninge. Och det är söndag kväll, så ja, söndag eftermiddag. Solen är på väg att gå ner. Ja, ser du lyser här nu? Det är solen som kommer in här. Det har varit mulet mot slutet av dem. Det var en fin dag alltså. Jag har varit ute och gått under hela dagen, långa promenader också. Avslutat faktiskt med att ta och köpa en pizza här på pizzerian. Nyöppnade pizzerian alldeles här i närheten på Poseidons torg. Kom precis därifrån. Oj, vad vacker solen ser in här nu. Ja, tjusigt är det. Men solen är på väg att gå ner över Södertörn, så att det, innan jag hunnit prata klart så har det nog säkert blivit något mörkare. Men jag har med mig stödlampor här också. Vi ska nog kunna klara oss av det här. Igår förresten, kom ni ihåg, det började bra, men sen började det regna. Man kan ju säga att det var ju, gav ju lite stämning åt det hela, men det blev ju lite rumoligt mot slutet när regnet slog mot rutorna och sådär. Nu så är det ju lite annorlunda skulle jag säga idag. Ja, tack va. Fin dag, den 12:e eller idag va? Om inte jag minns fel, det är det 11:e, jag kommer inte riktigt ihåg det nu. Ja, någonting, antingen 11 eller 12 blir det. Jag skriver ner vad det blir. I alla fall, det har varit en fin dag här då va, och vi har som sagt varit ute och promenerat och ätit pizza nu va. Det känns som att, ja, det känns som att det ligger en liten pizzaklump i magen. Men ja, vi får ta lite kaffe och svälja ner med. Det smakar bra. Konstigt nog smakar kaffe väldigt gott när man har ätit massa god mat. Nu ska vi gå till sakerna. Jag har med mig lite pratpapper här också. Vi kan prata speed också då. Först bara vill jag säga att jag vill tacka och nio för alla trevliga kommentarer jag får, att ni tycker att det här konceptet funkar och ingen är gladare än jag, så självklart ska vi köra vidare så länge som jag har tid och ork att göra det va, och just nu tycker jag att det är hur kul som helst. Vi kör vidare, vi kör så det ryker då va, och har ni frågor, synpunkter, kommentarer, skriv gärna ner dem, och känns det relevant i sammanhanget så ska jag försöka ta upp dem och besvara, kanske kommentera också i några fall. Se vad som händer, vi tar det från dag till dag skulle jag säga. När vi ändå pratar om mat så kan vi prata om en kommentar som jag fick ifrån Sune Bevan, frågar om den här restaurangen finns i närheten här då. Och det är det arroganta svinet som finns i Jomro, och han skickar med en länk då till Matgeeks reportage. Jag tror att han gjort flera reportage där, men i alla fall ett av dem. Och det är lite unikt lunchställe då som ligger i Jobro företagsområde. Jag har inte varit där, och vad som jag tycker är lite märkligt i sammanhanget, jag har inte träffat någon här i Haninge som har varit där heller. Det är inte samma sak som att folk inte har varit där och ätit. Bara att, jag har liksom aldrig hört någon berätta att de har varit där. Och kanske har varit där och ätit. Jag har i alla fall inte varit där, Haita har inte varit där. Kanske kommer vi dit någon gång. Men det ligger lite av och till då för oss där. Vi har ju hela Haninge centrum, alla dess restauranger och sånt. Så. Det blir ju liksom lite mer knepigt. Man kunde ju ha cyklat dit under den perioden man hade tillgång till cykel. Så är det med det. Men tack för frågan, Sune B. Ja, det ligger i Haninge, fast det ligger i Jobro. Ungefär en dryga kilometer härifrån. Sen då här så gjorde den här morgonpromenaden då, filmade med min DSLR och frågade om kvaliteten blir bra. Jag har fått svar från Thomas Lodén bland annat, jag tycker kvaliteten är bra. Och så berättar om att han försöker, oj nu kommer motorcykeln för det. Kör minimalistiskt, han kör med så lite grejer som möjligt. Och han kör antingen med en GoPro och en stereomikrofon, eller så kör han med sin iPhone och har en vet jag, monomikrofon till den då. Och stativ tror jag att han har eventuellt också, just det. Och det är riktigt, jag menar jag har inte speciellt mycket nu här heller va. Jag har ju mobiltelefonen, den ser ni ju inte, för den filmar jag med. Och sen har jag bara micken här då. Jag kör med den här micken nu då, ni tycker att den är bra. Kör inte ens trådlöst. Så är det. Det gjorde jag igår faktiskt, men då provar jag ju två stycken kameror samtidigt då. Så att, nej, jag kör också minimalistiskt. Jag tar inte med mig alla mina kameror ut och går, utan jag tar med mig ändå en då. Men det gäller ju också att man vet vilka förutsättningar, möjligheter och begränsningar kameran har då. Så man väljer rätt kamera, annars måste man ju ta med sig hela kamerasamlingen då. Ja, så är det. Sen ser jag också snygga Garbo då, det måste vara Harry då. Pratar alltid i telefon. Och det gör hon, pratar ofta i telefonen. Vi gick idag så pratade hon i stort sett hela tiden med sina släktingar och vänner och sånt. Och det ger mig tillfälle att få lugn och ro och ha lite eftertanke och tänka igenom saker till honom. Så att det funkar bra. Jag brukar gå en bit framför henne då, så att om jag skulle falla ner och dö då, så ser hon mig framför mig. Kan hon ringa efter ambulansen. Så där. I Norge får man 100 GB för 550 kronor i månaden. Det tycker jag låter dyrt om jag ska vara riktigt ärlig.
Jag vet inte vad 100 gigabyte kostar här, va? Men jag hade väl 50 förut och det gick väl på 200 eller någonting sånt där. Ja, det kanske inte är så dyrt, men jag tycker det låter mycket pengar. Jag får mig för den pengen får man här i Sverige obegränsat. Till och med kan man nog få det för något mindre 550 kronor, men där får ni rätta mig eller fel. Men jag får mig det, för den pengen ska man nog få obegränsat. Vad man nu ska göra med det? Jag menar, jag så tittar en hel del på YouTube och sånt där när jag är ute och rör mig. Men jag förbrukar ju inte mina 6 gigabyte. Jag hade 50 förut, va? Och det är liksom, det är bara, jag bara skrapar kanter på den. 99 kronor betalar jag för min mobiltelefon. 6 gigabyte, obegränsat samtal, obegränsat sms. Kan ju inte bli mycket billigare. Jo, det kan det bli i och för sig. Men det är billigt nog. Sen har jag då ifrån Tobias då. Han måste nu vara... bo i Skåne eller där omkring i alla fall, det är min tro. Han har kommenterat alla de här tågfilmerna jag har lagt ut här med frågor som. Och vi kan vara med Lund och säga då att kul med filmen från stationen, jag känner mig. Och tack för det. Och det är roligt då för dig då, men inte lika roligt för mig, för jag känner... missförstår man det. Många av de här stationerna blir bara namn för mig, jag har ju aldrig varit då. Men det är kul ändå, det är kul ändå va. Och det är kul framförallt för Tobias som känner igen sig. Här finns det ändå vinklar från baksidan av Lund. C som nog inte är lika välkänd. Det var några bilder från cykelparkering på baksidan. Jag har varit på baksidan, jag har fotat mycket på Lund för ett par år sedan. Då. Inte film utan foto då. Och framförallt på baksidan då tror jag. Och det ligger i kyrkan i närheten också. Eller hur då? Så är det. Tack för den kommentaren Tobias, för det kommer fler kommentarer. Burlöf station. Den nya plattformen som här är permanent. Som här är permanent. En likadan ska byggas bredvid den gamla. Spåren gick. Jag tror mig läst att det är meningen att Öresundstågen ska här också. Därför får de alla fyra spåren. Det är möjligt. Jag bara läser innantill och säkert att Tobias rätt. Han också apostroferar nästa station som är Åkarp station. Det var ingen fråga där utan det var ju bara en beskrivning av stationen. Ser ut att vara en väldigt gamla, väldigt smala plattformar på Åkarps tillfälliga station. Är det så få som åker härifrån? Frågar han. Det vet jag inget om, men det kanske ni vet. Och en mycket slingrande tillfällig järnväg runt gamla stationshuset. Jaha, spännande. Det borde jag komma dit och titta på. Inte så konstigt att det lagts 2 minuter extra i tidtabellen. Ja, för jag ska kunna köra svängarna där då. Ja, det där borde man ju titta på. Hur det här hänger upp, va? Kanske någon som har vägarna förbi kan göra en liten film. Sen då Järup. Jag har ingen aning var Järup ligger. För mig, jag känner inte ens igen orten. Men det låter Skåne. Den tillfälliga stationen vid de tillfälliga spåren ligger ganska långt söderut ifrån gamla kommande. Gamla sträck kommande. Ja, man ska flytta tillbaka dem då. Där har jag aldrig varit av tåget, men det besöker området Jakriborg bredvid vore intressant. Och var är Jakriborg? Eventuellt. Kan det vara det området man har byggt i ett gammalt som en småstad? Som man ser ifrån järnvägen. Kan det vara det som är Jakriborg? Jag såg något arkitekturreportage där. Det borde jag kunna kolla upp och googla innan jag startar här och pratar med er. Det kan ju ni svara på kanske. Sen då så kommer det, vet jag, mer filmer om elbussar. Jag fick just strax innan jag gick in här i sändning mail ifrån Max Aschenbrenner. Att han har varit och åkt elbuss i Malmö och filmat. Jag har inte hunnit titta på filmerna. Jag bara fick en länk. Jag ska titta på det sen när jag får några minuter över. Men först ska jag spela in det här och sen ska jag redigera det. Och lägga upp det. Jag har fått också ytterligare film som jag inte kommer att visa. Men jag har fått någonting som jag tycker är roligt. Nämligen det är så att det är en av mina följare som har levererat filmer tidigare. Han har haft ett gender reveal party, könsavslöjningsparty. Och det är något, jag tror att det är något barn som ska få ett barnbarn då, eller något sånt där. Där man samlas och så avslöjar man barnets kön. Genom att man skär upp en tårta så ser man det för färg på filmningen då. Eller man punkterar en ballong så ska det komma konfetti i rosa eller blått eller så. Jag har fått lite filmer från honom om detta. Jag ska hjälpa honom att redigera. Jag ska inte lägga upp någonting. Jag ska inte avslöja någonting om detta. Då, men annat än att jag aldrig hört talas om uttrycket gender reveal party. Va? Så är det. Så att det var någonting nytt. Man lär sig hela tiden någonting nytt. Nu har även ni kanske lärt er någonting nytt. Ni kanske ska ordna ett gender reveal party nästa gång ni får barn. Och ni är liksom i den processen om ni förstår. Ja,
Alla är inte det, nej jag förstår det. En del har det liksom passerat. Och några har inte ens kommit så långt. Nej men så är det ju. Gender reveal party, jag lär på något nytt har ni gjort också. Ett party där man avslöjar barnets kön. Det tycker jag är roligt faktiskt. Det ska bli kul. Ja. Tyvärr får ni inte se film nu va, men det är bra att titta på den. Jag ska bara börja redigera va, men det är bra filmer. Sen Johan Gustafsson, just att jag har rätt om Sirius då, det här radiosystemet då, det är satellitbaserat och det är, man betalar för det, så man betalar för tv-kanaler och så. Så det är inte märkvärdigt så. Om du vill lyssna på DAB så har Claes Olsson och även då ProShop billiga DAB-mottagare. Det finns ju mycket DAB-mottagare att köpa som helst faktiskt. Billigast har jag lämnat på 195 kronor, va? Sen kan det bli dyrt som helst. Som jag sa tidigare i filmen så är jag inte riktigt på att köpa någon DAB-mottagare. Jag känner inte att jag behöver det. Jag lyssnar på mobilen. Ja, mobilen där. Ja. Men det är kul. Då kan man ju liksom se, man får en liten färgskärm och så kan man se albumomslag eller man kan se bilder på han som pratar eller så. Kul. Det finns ju fler kanaler. Inte bara ljud utan det finns datakanaler i det där också. Ja, ja. Det är digitalt ju. Gud är värst. Det är digitalt. Sen då säger Mikael Wahlberg, jo det är med elcyklar, kommunen är för lata för att samla ihop dem, de sitter bara och dricker kaffe hela dagarna tyvärr. Ja, jag är inte helt övertygad om att de dricker kaffe hela dagarna, de gör nog en del annat också. Sen är det så att de där elcyklarna kan de nog inte samla ihop så himla enkelt, det måste finnas ett regelverk i det. Jag menar, de tillhör ju faktiskt de här företagen då. Sen å andra sidan så kan man ju säga att om de nu bara ligger där och skräpar så får de samla ihop dem. Men problematiken då, va, som jag tror att man hamnar i, det är ju att det är inte företagen som har lagt det där. Företagen har ofta överenskomna platser att ställa upp dem på. Där ställer de upp dem också. Men sen är det andra som slänger dem någonstans. Så det är ju inte heller företagen som slänger dem. Så det där är knepigt. Juridiken där är inte helt enkel, skulle jag säga. Det var det. Och sen då... Har jag en fråga då som jag inte, eller fått en fråga som jag inte kan svara på. Det är Sixten Jonsson som har frågat sig. Hej, åkte tag med SJ nattåg. Bor i Umeå, där har de rätt dåligt med mat. Bistånd, det blir för dåligt. Jag hade förut trott att man får påfyllning och catering i Luleå. Men enligt av ordaren hade man inte fått det. Vet du vad Norrlandstågens catering av mat görs? Vet ej. Jag var lite grann för länge sedan jag åkt. Men jag vet att man har slutat med göra catering i Luleå. Det gjorde man även under en tid jag åkte tåg. Något år sedan. Så varifrån maten kommer vet jag inte. Jag skulle kunna gissa att den fylls på i Göteborg i Stockholm. Men det är ingenting jag vet. Lugn, jag vet inte. Sen berättar då Thomas Rodén då, min korrespondent i Norge då, va, som även har i släkt med varit i Sverige och jobbat. Han jobbade på Sundby sjukhus som ligger då strax innan. Det är ju en sjukhus med egen järnvägsstation. Ligger strax väster om Luleå. Där hade man givit en sjukhus för att få motion på lunchen. En så kallad lunchpromis. Cirka 2 kilometer efter lunchen. I Norge tycker man det är tokigt och inte hört talas om det. Jag gick också promenader runt här. Jag jobbar ju här då. Runt Najaden och sånt va? På lunchen. Jo ja, det gjorde vi också. Inte så ofta kanske, men det var ju bra att göra det va. Sen var det väl de som först tog lunch och sen tog de promenad. Det var ju en smart lösning då. Ja, men jag har gått lunchpromis och det är väl inget fel på det. Det är väl, tycker jag, kan ju ni norrmän då ta efter då va. Det kan ju vara tråkigt. Gå runt i ett fjäll va. Ja, så kan de. Så är det med det då. Sen då tänker jag bara avsluta då med lite grann inget tung ämne idag, nu är det lätt ämne då. Men jag satt och tittade i morse på repriset av Skavlan. Jag ser inte alltid på Skavlan men jag tycker det är ett bra program men jag hinner inte med allting. Och då var den killen Duplantis, han som är stavhoppare då. Han var med där då, plus med en del andra också som var intressant. Men vad jag tycker var så kul, jag känner inte till Duplantis, jag bara läst rubrikerna i tidningen, jag är inte så här jättesportintresserad. Men jag blir inte riktigt klok om han är svensk eller amerikan, för det pratas om honom lite grann som om han var svensk. Nej, han är amerikan från Louisiana, va? Men han bor i Sverige delvis. Jag vet inte om det är kärleken som har fått honom att hamna här eller, sånt, eller någon sportsklubb eller så. Men han bor här och han försöker läsa svenska. Men nu ska jag komma till det roliga med det. Han var ju med då i Skavlan då, va? Och då berättade han lite grann om det där med att hoppa och så vidare. Och det är ju hans ämne då, det är hans liv, det är hoppa och sånt va. Men det är lite svårt att hoppa nu när det inte är så mycket tävlingar då, så börjar spela golf. Men det roliga med honom är att han är alltså 20 eller 21 år gammal då.
Att han, jag menar, han kan sitta i Skavlan och prata och vara intressant och trevlig. Rent allmänt så. Det är liksom, om man pratar om livet och sånt. Och det, jag märker att det finns ju många då, så här, artister, till exempel sångare och sådär, som hamnar i soffan på TV4 då. Eller visst mån då idrottsmän som hamnar där. Och de har liksom bara det, sången då, musiken då i huvudet då. Eller vad heter, är det idrotten då? Man kan liksom inte prata om något annat istället. Liksom. Man kan inte sätta det i relation till allting annat. Men den här killen, han var ju både charmig och vad kunde berätta. Han var ju liksom, han hade en egen story utöver detta att han hoppade va. Och hoppade bra, var ju världsmästare, eller hur va? Ja. Jag tycker, jag blev så imponerad av med folk så kan liksom berätta annat än inte bara det de absolut sysslar med. Tänk om jag skulle bara prata tåg, jag kan ju prata om annat, jag kan prata om det här va. Jag kan prata politik, jag kan prata ekonomi va. Jag vet inte, men jag kan inte hoppa som han kan. Det vill säga, där är gränsen, det kan jag inte göra. Jag vet inte, apropå långpratare och lättpratare. Jag var lättpratare då, jag pratade lätt. Det finns en del skådespelare, nu vet jag inte vad hon heter då. Och eller med alldeles namn heller då. Men det finns en del skådespelare då som också är duktiga. De, liksom, de pratar inte bara om senaste pjäsen. De kan prata om annat också. Och det tycker jag är kul. Ja, nu ska vi lämna över till planen. Det var trevligt att titta på Skavlan. Det var en del andra intressanta saker där också. Då, så ni kan lyssna och höra på då. Jo, apropå lättpratare då, den mest lättpratade eller intervjuade personen måste ha varit Lars-Gunnar Björklund. Han är tyvärr död nu va. Han var ju sportkommentator, Lars-Gunnar Björklund. Det är roligt, när han kom in i tv-program eller radioprogram och sånt där, så fick intervjuaren en fråga och sen pratade han i 20 minuter. Och det var superintressant, allting han sa. Han kunde prata, han pratade på. Och klart att de som kunde det här och träffat honom tidigare kände väl nog gärna mycket av det han pratade om va. Men för oss vanliga dödliga liksom, så hade han förmåga liksom att prata på. Och var intressant hela tiden. Och trevlig då. Lars-Gunnar Björklund, ni kanske kommer ihåg honom. Tyvärr så föll han ifrån då. Men så hände det. Så hände det. Sen skulle jag vilja sluta med den här bilden då. Va? Så jag tycker det är lite skönt. Ni vet ju att jag fotar och tycker det är kul att fotografera. Jag kan prata mycket om fotokomposition och bilder och sånt. Och jag är då till och med gruppen då, glad amatör då. Va? Och så här, jag är intresserad av att ta bra bilder. Och ibland lyckas jag få en riktigt hyfsad bild. Men länge så sträcker jag mig inte. På 10 grader skala så ligger jag någonstans på 1,5. Men jag har ett intresse av att komma upp och lära mig att fotografera mer. Men den här bilden tycker jag är bra. Det här är ju då, tycker jag, en fantastisk bild. Det är ju då de som vill vara språkrör på i Miljöpartiet. Och det är, alltså, tittar man på bilden bara rakt upp och ner så kan man ju tro att det är någon helt annan. Det kan vara kvinnor i en liten salong, det kan vara ett modereportage, män i medelåldern, kvinnor i medelåldern och sånt där. Men det var alltså uppställt, och det är ju uppställt va. Det är en typisk uppställd bild va. Det är med tanke bakom bilden va. Men den är så skön va. Den är alltså fotografiskt snygg. De tycker jag kommer till sin fördel, alla kvinnor där. Va? Men vad de har gemensamt. Det är faktiskt att de vill vara språkrör för Miljöpartiet. Jag tycker liksom att det blir på något sätt väldigt, väldigt riktigt. Men samtidigt väldigt tokigt va? Kan ni förstå vad jag menar? Men ni gör inte det. Nej. Men okej. Okay. Tror man, jag tycker i alla fall. Så, alltså all kräll till kvinnorna och till fotografer. Jag blev så glad när jag såg den här bilden. För där har man inte haft en tanke bakom bilden. Och dessutom lyckas genomföra den va? Ja. Så där tycker jag är roligt. Eller lyckas jag ta någon sån här jättebra bild också då. Och det är jag så glad då. Oftast brukar det bli mina misstag då. Ja, så är det livet då. Ja, i och med det pojkar, flickor och kärringar och gubbar så tycker jag vi drar ett streck i det här. Det är söndag nu va? Och sen börjar en ny vecka i nästa vecka. Vädret blir vad det blir, så mycket man kan göra. Vi får väl bara acceptera att vi går in mot hösten. Snart är det dags att och jag vill sätta på dubbräcken, men det får nog göra redan nu va. Inte från 1 oktober va. Men det är kanske är dags att börja använda oss snart också. Men sist jag så här jag ut. Jag hade shorts idag också. Det gick alldeles utmärkt. Bara man inte stod stilla för länge så gick det alldeles utmärkt då. I med det pojkar och flickor. Kärringar och gubbar. Ha det så väldigt bra. Ta hand om er. Ha en underbar vecka. Vare sig ni jobbar eller ifall ni pluggar. Eller ifall ni gör som jag. Inte speciellt mycket mer än att just prata med folk på internet och sånt. Då. Så syns vi igen kanske på måndag om ni kan, om ni vill och ni vågar. Och framförallt om ni som jag tycker att det är hur kul som helst att vi träffas på det här sättet. Och gillar ni så trycker ni på tummen upp då så trycker ni på gilla-knappen. Och gillar ni så trycker ni på ogilla-knappen. Har ni frågor och synpunkter så kommenterar ni gärna. Har ni filmer och sånt där nu tycker jag att jag kanske ska visa och prata om så skicka gärna över dem till mig.
Och har ni problem med att skicka över teknik, rent tekniskt så är det bara att höra av sig, så ska vi då fixa det, va. Så kanske just er film också kommer med i det här lilla snackisprogrammet någon gång under nästa vecka. Men tills dess, lovar mig, ta hand om er. Vi syns snart igen, hoppas jag. Ni är bäst. Hej då!